Ja, hej! Idag har jag tänkt att göra som en mini, inte dokumentär, men en väldigt intressant, inte intressant, ska inte skryta. Jag tänkte göra en video när jag visar alla mina gamla saker jag har sparat på, främst från Rosslaskolan, men lite från andra ställen också, men främst från Rosslaskolan. Jag går inte på Rosslaskolan längre, vill jag tillägga. Jag går på Himmelstalunds utbildningscentrum i Norrköping, bredvid, vad heter det? Stadium Arena i Norrköping. Där går jag. Himmelstalunds utbildningscentrum. Men jag gick på Rosslaskolan innan dess. Och det jag vill diskutera är att där på Rosslaskolan fanns det en vaktmästarbostad där jag sparade på en gammal dörr som ni ska få se här. Och nu kommer jag visa en video när jag var uppe på vinden och filmar dörren. Och ni kommer få veta allt. Jag vet, ni kommer få massa information om den dörren som jag aldrig har talat om. Så det börjar vi med nu. Och här som ni ser står den heliga dörren från Rosslaskolans vaktmästarbostad. Här har ni ett klipp på YouTube på den när jag filmade på insidan av vaktmästarbostaden, och tänk på att det här är exakt samma dörr som ni kommer se i det här klippet nu. Låt oss se. Jag vill även tillägga att denna dörr kommer jag att spara för resten av mitt liv. Ja, titta varit. Då är det bara att hänga den där. Och så ser ni här. Här står den. Den ljuvliga dörren. Jag ska bara putta bort den här resväskan som står här. Den ska inte stå på min dörr. Icke sa Nicke, den ska inte stå där. Sådär. Ja, och då ser ni här. Här står dörren. Jag vet inte exakt vilken tid den är ifrån. Men det jag vet är, jag har pratat med båda vaktmästarna på Rosslaskolan. En före detta vaktmästare idag, som jag inte kommer nämna vid namn. Men han har jobbat på han har jobbat som vaktmästare på den skolan sedan 1989. Eller nej, sa fel. Sedan 1980-talet. Och det han säger är att den dörren fanns där då. Och jag har pratat med den nuvarande vaktmästaren på Rosslaskolan under tiden jag gick där. Och han säger att, han kommer jag inte heller nämna vid namn, men han sa att den här dörren fanns under hela tiden han har jobbat här på skolan sedan 2001. Så den här dörren är enligt båda dessa två personer från 1950-talet. För huset jag tog den här dörren ifrån är från 1951. Det är den här gamla kåken som ni ser på bilden här. Det är vaktmästarbostad. Den är riven nu tyvärr. Nu är det bara en stor jordgrop där kvar. Det finns spår av den, men huset finns inte kvar. Det är helt och hållet borta. Alla saker som fanns där inne är krossade under rivningen. Jag ska bara trycka på knappen igen så att inte den här släcks igen.
Jag sparar den här dörren för att hedra miljonprogrammets konungadöme. Nu har ni fått lite fakta om den här dörren. Nu, det var det första jag sparade på. Jag sparade den år 2018. Så nu vet ni att den, jag är inte exakt säker på året, men, och ett bevis på att den är gammal, det är att den har den här typen av skruvar. De används knappt idag alls. Den här dörren är från 50-talet, inklusive handtaget. Och ett tecken på att den är riktigt gammalt är att det har börjat spricka lite. Och det har börjat gulna rejält. Det är ett tecken på att dörren är riktigt gammal. Handtaget alltså. Och om ni tittar här så ser ni att den här är ganska så sliten. Och det är ett tecken på att den är gammal och att den har färgen, att den har åldrats mycket sedan 50-talet. Det är ett bevis att den är gammal. Denna modell på handtag tillverkas idag i extremt liten utsträckning endast i syfte att vara till retrohandtag. Men i detta fall så är det inte så. Detta handtag är från 50-talet på riktigt. Det ser man också vid tanke på att det har gulnat och sprutat. Utom ni som tittar på Verse vet säkert om den här pumpen. Den här gamla Palen poolpump. Den har varit med i Verse video. Den nyare videon som heter Den konstigaste personen på hela YouTube. Han har gjort två sådana videoklipp med samma namn. Mycket möjligt att han har bytt namnet. För han byter namn på sina videoklipp titt som tätt. Men det är inte vad vi ska prata om idag. Vad ska vi prata om då? Jo, den här pumpen tog jag hem som ni såg i den videon. Om ni nu har sett den, vilket ni förmodligen har om ni tittar på Verse. Och om ni följer mig och följt mig länge och sett mina videoklipp, då har ni garanterat sett den. Med största sannolikhet. Men den här pumpen är nu, efter att den är borttagen för ett par år sedan, så har den stått i ett skrymsle som ni kan se på bilden här. Den har stått där ett bra tag. Och vilken pump har, är den nya pumpen, vilken pump har ersatt den här gamla skönheten? Jo, här har ni en bild på det. Det är den nya. Den här pumpen har suttit på exakt det stället som jag visade den bilden på. Så där har ni den informationen. Det här, på det, förr så satt den här pumpen på den bilden jag visade. Det där är den nya pumpen som jag visade på bilden där. Jag kände den idag, jag var inne i maskinrummet idag. Och jag kände här, den sög in luft här. Och så när jag höll handen här så blåste det som bara den här. Det är för att kyla ner det här, för det blir riktigt varmt här. Så fläkten sitter här, suger in luft här, blåser ut här för att kyla ner den här så att den inte ska bli överhettad. Då vet ni det. Den, förresten så är den här tillverkad i Tyskland, om ni som är intresserade av var den är tillverkad. Nu går vi över till de andra sakerna. I Rosla badets maskinrum så finns det även ett tillrum som jag har varit i. Och i taket i det rummet där jag sa att det finns någon spya här inne. Där inne i taket satt det förut en fläkt som nu är utbytt. En centrifugalfläkt. Och den gamla skulle slängas år 2016. Eller 17. Något av dem. Och nu är den utbytt. Den gamla skulle slängas. Slängdes den? Nej. Varför? Jo, för att jag sparade den. Och här är den. Den tog jag hem år 2016 eller 17. Jag kommer inte ihåg det exakta årtalet. Men det jag vet är att den är tillverkad. Se datumet. 27 augusti 2002 är den här tillverkad. Så den är från samma år som jag, men det är inte samma datum, men jag, den är från samma år som jag. Så här ser undersidan ut. Där ser undersidan ut där. Och där har ni. Och en annan sak jag har sparat på från vaktmästarbostaden, det är den här dörren. Den dörren är dock inte, tillhör inte vaktmästarbostaden från början. Den här dörren har en lång, lång, lång historia som jag inte kan. Men det jag kan säga är att den här dörren är med största sannolikhet från 1800-talet. För det var någon, det var en förening där som heter Hembygdsföreningen i Krokek.
Och det de håller på med är gamla saker, gamla torp. Och det som mycket möjligt kan ha hänt är att de har sparat de här, den här dörren. Och lagt den i en källare. Och förmodligen så är det från ett skafferi från 1800-talet. Jag tänker inte röra handtaget. Den är skör och känslig. Jag tänker inte peta. Vi låter den vara. Men ni har sett den i alla fall. Och jag behöver inte peta på den. Jag rör den inte. För jag är väldigt, väldigt rädd om den. Den är skör, gammal och skör. Vi rör inte den. Jag gillar gamla saker. Som ni ser här så har jag även köpt en härlig lövblås. En härlig fet lövblås. Jag köpte på en loppis. Nu ska vi diskutera andra saker som inte bara har med fritidsgården och Rossla att göra. Ja! Jag från Himmelsa Lund skulle sälja en gammal borrmaskin från 50-talet som jag inte tänker visa nu för den är full av olja. Så jag köpte den från Himmelsa Lundskolan. Men jag tänker inte visa den för den, jag vill inte röra den för den är äcklig. Men det finns en gammal lada, nedbrunnen lada i Norrköping. Och då, den här hittade jag här ute, ni har säkert sett den förut. Här har vi den. En bit, ett handtag som jag hittade där ute. Och en annan häftig sak det är... Ja, mina gasmasker. Det jag vill säga nu är det här är den, en annan sak jag sparade på från den gamla ladan. Jag hittade den, den var helt rostig och fördärvad när den låg här ute. Och det här är en gammal eldosa. Och den var helt rostig. Jag lade den i vatten utblandat med citronsyra och sen skrubbade jag den med stålborstar för att den ska för att få bort rosten och annat elände som sitter på den. Bakterier och annat slödder som man kan kalla det. Ja, men jag vet inte vilken tid den är ifrån. Men det jag vet är att ASEA grundades år 1883 och upphörde att existera den 1 januari 1988. Så den är någon gång tillverkad mellan år 1883 och 1988. Men vilket exakt år den är tillverkad har jag ingen aning om. Och tyvärr så kommer jag aldrig få veta det heller. Och inte ni heller. Ja, en annan sak jag hittade inne på vaktmästarbostaden är den här gamla Norrköpings tidningar. Jag hittade den faktiskt. Den är från den 8 november 1994. Och här är väderleksrapporten från 1994. Vad säger ni? Titta. Det är inget man hittar varje dag inte. Nej. Det är inte alla som har gammal Norrköpings tidning från 1994. Nej du. Titta. Tänk vilken historia den här har haft. Och tänk vilken tur att jag sparar på den här. Hade jag inte gjort det, då hade den blivit helt fördärvad. När huset rivdes. När de här fördömda byggargubbarna kom och fördärvade hela kåken. Det är ju fruktansvärt det de gör. Så därför såg jag till att rädda så mycket som möjligt från att bli fördärvad under förstörelsen av vaktmästarbostaden. Mer om vaktmästarbostaden. Den här boken hittade jag i källaren på vaktmästarbostaden år 2018. Och vad är det här? Det är en mycket gammal bok. Svensk konservationslexikon. Den här fick jag. Jag hittade den i källaren på vaktmästarbostaden. Och vilket år är den ifrån? Det vet jag, men det ska vi snart ta reda på. Oj, här har vi ett gammalt brev eller papper eller något skrivet 10 augusti 1913. Oj, ett år innan första världskriget bröt ut. Vilken historia. Oj, tänk vad det här, allt det här. Tänk vilken historia. Tänk hur länge det här har funnits. Det är helt otroligt. David Öllberg. Tom. Jom. Varit i underliv grind.
Ledarn, den ledar november 1912. Nej, jag kan inte läsa. Men vi tittar på bokens tryckår, får vi se. Och undrar var det här pappret kommer ifrån. Det ser ju relativt modernt ut, om ni frågar mig. Ja, då måste någon ha lagt dit senare. Svensk konservationslexikon, andra delen. Stockholm, tryckt hos PG Berg, 1847. Oj, oj, oj. Mycket intressant. Ska vi se vad som står här då? I svenskan, lika som i alla språk av den germanska stammen, är denna bokstav en självständig konsonant, icke en tom figur, så som i de latinska språken. Dock uttalas H icke i svenskan lika skarpt som i tyskan, utan mera så som en lindrig aspiration. Men likväl hörbart. Hag, här avslöts den 14 juli 1659 ett förbund emellan England, Frankrike och Holland. Åsyflytande att återställa freden i Norden, men på Sveriges bekostnad, vilket borde återlämna Trondheim till Danmark, en punkt vilken i synnerhet yrkades av holländarna, som der drevo stor handel och hade der ansenliga förpantningar, den av de krigförande vilken ej frivilligt inom 4 dagar underkastade sig detta beslut, skulle tvingas därtill. Karl Gustav blev högligen uppbragd häröver och förkastade helt och hållet förslaget om Trondheims avträdande, men ville för sken skulle antaga Frankrikes och Englands bemedling. När han härom talade med Algeron Sidney, den bekante republikanen, vilket varit Englands sändebud vid under förtrösten på edra flottor och sammansmitten därföre edra projekter, men mitt svärd skall sönderhugga dem. År 1683 ingick hans son och efterträdare. Nu orkar jag inte läsa mer. Nu har vi läst tillräckligt. Men titta. Mitt syfte med den här videon till stor del, det är att jag har ett budskap med den här videon. Så tänk inte att allting är sopor som ligger i gamla källare. Tänk så här, tänk inte så här. Men jag struntar i att gå ner i den där källaren. Det finns bara massa skit där nere. Det behöver inte vara så. Tänk vad jag hittade här. Ett lexikon. Ett språklexikon från 1847. Och en gamla massa tidningar från 90-talet. 1990-talet. Och titta vad jag har hittat. Det är ju fantastiskt. Så mitt budskap är: ta vara på gamla saker, bevara dem, släng dem inte, spara dem. Dra hem en poolpump till ditt sovrum. Det är mysigt, det är sällskap. Det kan man gosa med. Man kan till och med ha den i sängen och gosa med den. Det är viktigt att bevara gamla saker och inte slänga dem. Och nu ska jag inte sitta och upprepa det jag har sagt. Nu har jag sagt mitt, vi fortsätter dokumentären nu. Och vad gör jag nu? Skickar jag upp saker i rymden? Nej. Jag sitter med en gammal Aftonbladet-tidning. Här! Vilket år är den ifrån? 13 augusti 2000. Trevligt. Ska vi läsa? Polisrazzia i natt.
27 nazister gripna. Det betedde sig riktigt svinaktigt. Jaha du, jaså. Men jag levde inte då, så jag kan inte svara om det är sant. Men det är det ju säkert, för allt som Aftonbladet säger är ju sant. Nej. Nu ska vi se här då. Dödskrasch i rally. Sportbladet. Tänk på att det här är 19 år sedan. Är inte det fantastiskt? Nästa år firar den här tidningen 20 år. Det ska vi fira. När den gör det. Prisa tidningen! Genom att äta naglar. Staffan Heimersson. Därför förstår vi inte IT-folket. Nej, såklart inte du. Miljömärkt. Tryckt av. Jaha, det här var 19 år sedan. Tror du folk tänkte på miljön då? Vad i hela? Jag trodde det var något som bara skedde nu när Greta Thunberg höll på. Oj då, det hade jag inte kunnat tänka mig. Vi ska se vad står det på sida nummer 2. Ja, de har inte förändrats mycket de här tidningarna, kan jag inte påstå. Vinnare i Värmland, nej inte Värmland, vinnare trots smällarna. Nej, det orkar jag inte läsa. Ska jag läsa om vinnare och smällar i Västerbottens Värmland eller vad det nu heter? Nej, men det kan jag inte göra. Det måste man ju. Det är bara att skjuta upp det i rymden. Hej då! Nu fortsätter vi dokumentären om vi har något mer att säga. Hej då!